Och jag skulle jättegärna vilja att ni börjar med att berätta lite grann vad ni är intresserade av att investera i. För vi hörde ju väldigt mycket här från Johan att alla har sin profil. Man investerar i väldigt olika saker. Jag var ju på Slush tillsammans med Thomas i förra veckan. Och bara där så finns det ju, vissa har ju en sån här liten nisch de investerar i. Och andra säger teknik, vilket ju kan vara i princip vad som helst, från lastbilar till internet. Så Erik, börja med att berätta, vad är det som du tänder på just nu? Jag är affärsängel, vilket innebär att jag vill investera så tidigt som möjligt i bolag, gärna innan det ens finns intäkter. Till och med innan det finns en produkt i vissa fall, om jag förstår mig på det de ska göra tillräckligt bra. Men jag måste sprida mig ganska brett, eftersom jag går in så pass väldigt tidigt. Jag kan inte hålla mig till en liten nisch. Gärna lite närmare. Därför att det kommer inte funka speciellt bra. Så att jag investerar i alla tänkbara tekniska bolag som gör någonting med internet. Globalt skalbart på ett eller annat sätt. Man får gärna använda internets disruptiva egenskaper på något sätt för att nå ut med sin produkt. Det kan vara allt ifrån e-handel till B2B SaaS-lösningar till olika häftiga communities eller vad det nu kan vara. Det är väldigt bra. Och vad vill du se då i form av, är det bara en idé på en servett? Är det ett pitch deck? Är det en prototyp? Är det traction? Jag investerar gärna så tidigt som möjligt, så att det får gärna vara en idé på en servett. Om jag ska nappa på det. Jag tror inte att du hörs. Hörs inte alls. Jag ser om det är den på? Ja. Det är jag som är för, ja, titta, sådär. Bättre. Jag investerar gärna så tidigt som möjligt. Så givet att jag förstår mig på det som ska göras. Så att om det är något jag själv har erfarenhet av, så gärna på om det finns en servett. Liksom. Det är en fördel i alla fall. Ja. Johan, du har ju en lång erfarenhet i investeringssammanhang. Och nu Recapex är väl, om jag har förstått saken rätt, en rätt ny spelare. Men med gamla och seriösa pengar bakom sig. Så berätta lite mer. Ja, egentligen så är det så att vi heter ju egentligen Diax. Men det är inte helt glasklart där. Jag kan backa ett steg tillbaks. Vi är tre entreprenörer. Själv har jag drivit ett bolag som heter Match.com tidigare. Mina kollegor har kört något som heter Live Bookings och Book a Table för er som har bokat bord. Och gjort det med haft jättekul, roliga resor. Efter vi hade lämnat de resorna så funderar vi på vad ska vi göra. Och då börjar vi fundera på, liksom, om vi skulle hitta en dröminvesterare, hur skulle den dröminvesteraren se ut? Så konstaterar vi att förmodligen vill vi ha någon med djupa fickor, men också bakom pengarna ett hjärta. Vi ville ha strukturkapital, någon som gjorde att vi kunde få en testbädd och få ut produkterna, kundregister, dialoger, transaktioner. Och sen ville vi förmodligen ha en investerare som varit ute och krigat, någon som inte bara spelar roulette utan någon som varit ute på fältet. Så därför skapar vi det här. Tillsammans med Axel Jonsson-familjen, Axelsson Jonsson, AXAB som står för Åhléns, Hemköp, Filippa K, Martin och Savera, omsätter 70 miljarder i Sverige, nästan lika mycket i USA. Och med oss då som entreprenörer. Så den treenheten fick vi skapa då med ambitionen att förverkliga digitala, globala drömmar hos entreprenörer, precis som vi själva fått vara med och göra. Så det bolaget, Diax, det var det vi satte upp i våras där vi har gjort ett antal investeringar nu. Däremot så har vi Recapex som vi har haft i 20 år, men ja, det har varit ganska under raden. Och vad är det ni mest letar efter just nu? Vilken typ av inriktning och när vill ni gå in och vad vill ni se då? Vi är inte änglar. Vi vill gå in i saker och ting som har en stark ledare. Där vi förstår vad problemställningen är som man försöker lösa. Och där den ekonomiska motorn är mer eller mindre definierad. Den kanske behöver fine-tunas, men att vi investerar inte i PowerPoint-presentationer. Utan det är en entreprenör med en stark historia som vet vilket problem de ska lösa. Det är där vi kommer in. Och sen digitala trender. Det är lätt att det blir någon slags så här bingo på buzzwords, men någonstans i kärnan är mobilitet, gärna e-handel, gärna dataanalys, gärna transparens, gärna online marketing. Så det är liksom fem huvudspår
Sen ska man ju ha väldigt ödmjuk inför att vi började faktiskt med den här verksamheten i mars. Och att sitta och prata om det här som att det finns, det är kanske lite för mycket. Spännande. Kan du säga några affärer ni har gjort sedan dess? Ja, två stycken som jag kan nämna. Vi gjorde i våras gjorde vi ett bolag med Virtuosize. Så för er som varit på IDD har sett. Jag följt dem några år. Inte en PowerPoint-slide. Ett stort problem. Passform och mått och passform för klädindustrin online. 50% i returer. Det är ett stort problem. Mm. Ett problem värt att lösa. Jävligt duktigt entreprenörsteam. Det är det ena. Det andra är ett bolag som heter Story. Story är Netflix fast för magasin. Ett jätteduktigt teknikteam från Solen i Karlstad som flyttade till Barcelona och som vi nu backar tillsammans med Wellington. Det var ju en liten udda resa måste jag säga. Tåget brukar gå till Berlin eller Silicon Valley, inte från Karlstad till Barcelona måste jag säga. Nej, men det är intressant. Men jag förstår ett talangspel för de här killarna. Lite inte spel, det är de minns. Vad vill vi bo? Vad vill de personer vi ska rekrytera bo? Det är väl bra med 200 kvadratmeter nere vid stranden i Barcelona. Det är roligare än det vi har i Sverige idag i alla fall. Dessutom kan jag säga att jag har träffat många spanska utvecklare här och de har ju lite tufft på sin hemmamarknad. Så bra rekryteringsgrunder. Annette, hej. Stockholm Affärsänglar. Berätta mer om vad ni gör. Vi är 32 stycken affärsänglar som bolagsinvesterar, så vi går alla in och är delägare i samma bolag. Och så gör vi då gärna syndikeringar med andra, naturligtvis. Vi går inte in på servetter, det funkar inte när vi är 32. Nu är inte alla 32 med i beslutsprocessen, utan vi då utbildar oss igenom en speciell metodik. Och det är bara egentligen best practice för venture capital-bolag. Och sen så är det ju inom områden som ITC, vi har gjort medtech och vill gärna ha patent och sådana saker. Vi tittar på homeruns och alla som kommer har ju naturligtvis det. Så att det är lite svårt att sålla över vad det är. Vi tittar på 300-400 bolag om året. Vi investerar 3-5 bolag ungefär och har idag gjort 18 investeringar. Vi började 2008. Mm. Och Kerstin Cooley från Moore. Stämmer. Det är lite förvirring runt ert namn nu. Så det är Moore och det är inte Moore and Moore och det är inte Moore. Vårt bolagsnamn är Moore and Moore AB. Ja. Men vårt brand är Moore. Och vi borde byta domän för Moore Cap förvirrar väldigt många. Precis, så Moore beslutar vi omkring. Vi investerar i det vi kallar dödens dal. Det vill säga när friends och family-pengarna har tagit slut. Mm. Men innan stora VCs vill komma in. Och när vi väl investerar i ett bolag. Vi kan investera på PowerPoint-nivå. Mycket väl. Mm. Och vi har investerat i bolag som har funnits i 2-3 år. Så att allting däremellan. När vi väl investerar så är vi väldigt långsiktiga. Och har tillräckligt stora muskler för att följa med hela vägen till en exit. Så vi tänker extremt långsiktigt. Jag tycker också lite spännande bolag. Eftersom jag träffade dina partners iförda röda tröjor med en väldigt känd arg fågel på. Precis. Våra pengar kommer från Rovios största ägare. Han äger 70% av Rovio idag. Och han är själv serieentreprenör. Mm. Och liksom Johan och hans kumpaner så tänkte han exakt samma tanke. Han ville vara den investerare som han hade velat möta på andra sidan bordet under sina resor. För där tyckte han att det saknades något. Och sen hade jag identifierat som alla andra att här i Norden så finns det ju otrolig kompetens och ett strukturkapital som är lika bra som det i Silicon Valley men som kommer till en mycket lägre kostnad än där. Och just i Sverige så är kapitalet eller tillgången till kapital faktiskt sämre skulle jag säga än i Finland där Tekes har varit väldigt framgångsrik på att föda kapital till bolag. Och det är väl en av orsakerna till att vi sitter i Stockholm. Sen tittar vi tittar på Norden. Och egentligen finns det inget skäl till att vi inte kan investera utanför Norden heller. Men vi har tillräckligt mycket att göra här som det är nu. Vi investerar inte i spel kan jag säga. Många tror att vi investerar i spel på grund av vårt heritage. Men nej, det menar jag att han har tillräckligt mycket risk i det bolaget. Så att, eller på den, i det området. Så att vi tittar vi investerar i retail. Ja, nej, alltså, vi investerar i retail. Jag vill bara säga det. Gör det om okay. Ni inte gör med spel. Vi investerar i egentligen både B2B och B2C och väldigt brett
Vi har medvetet hållit oss väldigt breda. Vi startade för 2 år sedan nästan. Och ville från början inte låsa in oss i någonting. Det ska vara digitalt och det ska vara globalt skalbart. Mm. Och det ska vara en unik idé. Vi vill inte ta någonting som redan finns på en annan marknad och göra det i Norden. Inget till exempel. Rocket internet med andra ord. Näpp. Jag kan säga så här, med tanke på er strategi, där det är rätt intressant. Jag hörde från SUP 46 att de hade nyligen en scout från Kinas rikaste industrifamilj. Nu pratar vi pengar. Och han tyckte, varför åka till Silicon Valley? För det är ju bara utländska entreprenörer som är bra där. Då kan man lika gärna åka hit och få det för mycket billigare. Så han stod och plåtade nogsamt av alla loggorna på väggen på SUP 46. Så att vi har intresse från stora delar. Men jag skulle vilja hänga på dig där och fråga B2B eller B2C. Vad är det som ni känner är mest intressant just nu och varför i så fall? Det är nästan omöjligt att svara på. B2B har varit lite förbisett kanske av investerare. Mm. Därför att det är så roligt med den trendiga B2C-marknaden. Speciellt inom det mobila sociala nätverksområdet. Men det finns ju jättemånga coola B2B-startups. Och de har ju oftast en väl genomtänkt affärsmodell. Och intäkter på ett mycket tidigare stadium. Som kan göra att de är väldigt intressanta för investerare. Nog så intressanta som B2C. Vi då som... Vi jobbar rätt mycket med den gruppen av företag där det finns ganska mycket B2B och B2C. Och vi får ofta den här frågan. Och någonstans har vi insett efter ett tag att det är en ganska irrelevant frågeställning. Det är ganska splittrade B2B och B2C. Det handlar om användare någonstans. Att lösa ett problem för en användare. Och, så därför försöker vi undvika det. Sen blir man lite typecastad om har man drivit en datingtjänst för konsumenter, så är det klart att då tittar folk på en och säger att vad vet du om företagsmarknaden. Så det är väl snarare därför som vi kanske trillar mer ner i konsumentfacket. Ja. Den minsta så att säga, marknadspotentialen som ni respektive investerar i och när det gäller geografisk marknad, vad är ni mest intresserade av? Några åsikter där? Menar du investering eller menar du vilken marknad man når? Nej, alltså de bolagen ni investerar i, vad ser ni där? Vissa vill ju framförallt jobba med Asien och Kina. Andra ser liksom vi vill att bolagen går mot USA, hela världen och så vidare. Har ni några preferenser där? Alltså, Stockholms affärsänglar har ju ett samarbete idag med en Capital A Partners som då sitter på östkusten i USA. Så det är en marknad som flera av oss har sålt bolag till tidigare eller jobbat i. Jag har ju bott där i massor med år. Så att det är naturligare. Men nu när jag var på Slush till exempel för andra året i rad så blir man ju jättefascinerad över den marknaden som jag aldrig har tittat på. Det kanske för att jag varit mer verksam i USA. Mm. Men det spelar ingen roll. Bara det är skalbart liksom, eller att det går att implementera. Nu har vi gjort jättemycket både B2B och kanske inte lika mycket B2C-produkter. Då, som vi har, och där har vi ju gjort exit då, inom medtech till exempel. Och de kommer ju nya sådana bolag tillbaka. Och det är svårt att kanske sälja till slutkund. Därom, men det spelar egentligen ingen roll för oss. Och marknadspotential? Är det 1 miljard som Johan pratade om? Eller kan ni tänka er mindre siffror? Nej, men alltså, eftersom att vi kommer in som änglar och vi kommer in precis efter de 3 F:en. Då är det ju liksom, där ser man ju potentialen på ett helt annat sätt. Sen kommer du in i dödsdalen. Så fort som vi har betalat in pengarna så bara sjunker det oftast. Och då kommer man ju i nästa runda. Och man underskattar kanske processen över hur lång tid det tar att ta in pengar till de här bolagen för att kunna skala upp. Så det är alltid bra att ha andra partners med. Men när vi går in så vill vi, målet är ju manna från himlen eller 10 gånger pengarna då. Så mycket som möjligt naturligtvis. Men vi fattar ju att av 10 bolag så kanske vi bara har en eller kanske 2 homeruns och resten går så där bra. Alltså det finns ju en skalbarhet över hur man tjänar pengar. Men vi är ju inte inne i det egentligen bara för att tjäna oerhört mycket pengar. För då skulle vi vara på en helt annan nivå och köra buyout eller något. Erik? Alltså överlag så tycker jag att marknadspotentialbegreppet är lite luddigt. För att jag drev ett startup inom mat. Det betyder inte att jag har en chans att ta alla matintäkter som alla bolag inom mat gör.
Så jag tycker man måste... jag är inte så jätteintresserad av att göra en top-down-analys av en marknad och säga hela marknaden för mat är så här stor och vi ska ta x procent. För det skulle inte säga någonting om hur mycket snabbmat som kan säljas över nätet. Mm. Jag tycker istället att man ska göra det också. Men man måste också göra en bottom-up-analys och titta på hur många kunder kan vi få och hur mycket intäkter kan vi få per år för varje sån här kund. Och på så sätt försöka förstå ungefär hur mycket intäkter kan vi generera. Mm. Om vi ska fylla på den här diskussionen bara med B2B kontra B2C. Så man vill ju väldigt gärna ha väldigt många kunder som är väldigt rika och betalar väldigt bra för sig. Men tyvärr är det ofta svårt att kombinera. Och om man går B2B, ja, då kan du ofta hitta väldigt rika kunder, men det är inte lika många. Om du går B2C så kan du hitta väldigt många kunder, men ofta är de inte beredda att betala lika mycket. Så att jag skulle säga att det är inte antingen eller, utan... kan man få till en kombination så är det fantastiskt. Men det är ofta väldigt svårt. Men det beror helt på vad det är för typ av verksamhet du ska driva. Johan? Vi börjar alltid med att fundera på, jag sa det förut, hur viktigt är problemet? Mm. Det är liksom där börjar man någonstans. Så det är klart att det är lätt att säga med om man har suttit och försökt lösa kanske det största problemet i våra liv, som för många är kärleken och kanske är de svårare också. Det är klart det är ett viktigt och svårt problem. Ja, då finns det säkerligen en marknad. Men det var när vi började 2003-2004 så var det ingen som såg kanske att man exakt hur man skulle kapitalisera, eller om det var annonsering eller betalningsviljan hos konsumenten fanns där. Men det började med ett viktigt problem. Mm. Det finns ju lite av, kanske inte för Erik och Annette så mycket, men för er andra, lite sån här kyckling- och äggproblem att investerare vill gärna ha en traction, de vill gärna ha lite revenue kanske, man vill ha bra siffror, man vill ha en produkt ute, och samtidigt så kostar ju det pengar. Och man kanske behöver för vissa produkter lite mer pengar för att kunna bygga en mer avancerad produkt. Så det blir lite så här kyckling och hönan problem där. Hur ser ni att startups löser det problemet? Man kan naturligtvis ha friends, families and fools, men när man kommer inte kan pungslå mamma längre, vad gör man då? Jag vet inte riktigt om jag håller med om frågeställningen där. Alltså, idag så är det så otroligt billigt, eller till och med gratis, att bygga en produkt. Mm. Om du kan lära dig att programmera eller om du redan kan programmera, så kan du göra så otroligt mycket själv utan att behöva pengar. Så att många av de bolagen jag träffar, de har inte tagit in några pengar alls, men de har fortfarande betalande kunder. Ofta tror jag att det är där det måste börja. Om du inte ens kan komma till någon slags prototyp utan att ta in massa pengar, så är det nog väldigt svårt att lösa alla andra problem som du kommer att stöta på längs vägen. Om du inte klarar problem nummer ett, hur ska du då klara de andra 150 problemen? Mm. Well said. Jag tror det är väldigt, väldigt mycket så. Sen så tror jag att i nästa läge då, det var ju en av utgångspunkterna för oss när vi startade Diax, var ju att skapa ändå den här svenska nordiska testbädden. För att ta idéer som inte riktigt var färdigutvecklade. Ge dem proof of concept på den svenska marknaden för att vara redo att rullas ut internationellt. Så att det var ju, även om det, jag sa tidigare att vi inte investerade på PowerPoint-stadiet, så är det ju ändå en del i den här kedjan som vi försöker brygga. Och se till att du från början har mer i de människorna som du behöver. Det är få investerare som vill investera i ett bolag som bara har en grundare. Ja, verkligen. Och därför ska du se till att du har de människorna, att ni är ett team från början som har den kompetensen som krävs, just för att, för det är precis så att idag kan du ju faktiskt komma igång och komma väldigt långt utan att du har jättemycket resurser. Mm. Hur ser ni på investeringar? Jag vet att ni på Affärsänglar jobbar ju mycket med co-investering och investerar tillsammans med andra. Tycker ni själv, ni andra också, att ni gärna gör det? Eller tar ni lead och så vidare? Hur jobbar ni mest där? Jag tar lead. Nej, tar men lead. Tar lead. I diskussionen här. Nej, men alltså, hela, om man tittar på det jag beskrev, vad vi gör. Vi tittade på hur vi skulle skapa den perfekta investeraren, eller en bra investerare i alla fall. Då gick vi till en stor familj med strukturkapital. Bara där har vi ju någonstans hittat ett partnerskap. När vi skulle lansera Story så såg vi att Story var ett globalt spel väldigt snabbt. Då letade vi upp, vi kände dem sedan tidigare, Wellington, som var första internationella investerare i Spotify. Så hela vår grundstruktur är att alltid leta efter sådana sammanhang där det blir en gruppering som har samma intresse. För mig är det väldigt enkelt. Jag går in med
lite pengar men väldigt tidigt. Och i ett sånt tidigt skede så behövs det inte bara pengar. Entreprenörerna behöver utan undantag, tror jag, även någon slags stöttning från kompetensområden som de inte besitter. Och jag sitter inte på alla. Jag kan inte allt. Även om man kanske önskar att man kunde det. Vilket jag måste ha med mig andra affärsänglar in i dealen som kan stötta på de områden där jag inte kan. Kerstin? Vi har inte haft så jättemycket konkurrens. Sådär. Jag menar, vi, egentligen går vi in samtidigt som änglar, men vi går in med en större summa pengar själva. Och därför har vi gjort de flesta av våra investeringar själva. Men det sista här har vi syndikerat, och vi syndikerar gärna om det finns någon annan. Vi är väldigt noga med att alla investerare som vi investerar med ska ta någonting till bordet annat än pengar. För det är det som vi försöker göra. Så att finns det någon annan som kan bidra? Till exempel den senaste investeringen så var det en amerikansk investerare som kom in samtidigt som oss. Det och de står ju för, precis, Volumental. Och de står ju för någonting annat än det vi står för. Mm. Så det är väldigt bra för bolaget att få två starka investerare som kommer med lite olika saker till bordet. Alltså kompetens är ju hela grejen med ängelinvesteringar egentligen. Alltså, eller att du är en ängel för att du tycker dig ha en erfarenhet som du för ihop då i en grupp. Och om du tittar på strukturen då på Stockholms affärsänglar så försöker vi visa kompetensen hos de affärsänglarna som vi har. Och kanske tittar du på STOAF då, så tyckte jag att det var så fascinerande att vara så mycket gamla gubbar med i just STOAF. Men å andra sidan så är ju de, har ju alla en fantastisk erfarenhet och alla bidrar ju med sin unikitet på något vis. Och vi tittar ju på unikiteter hos bolag. Så att om du har ekonomer och du har olika analytiker och forskare och IT-proffs eller vad det nu än är för någonting, så kommer ju alla med jättebra bakgrund. Mm. Nu har vi försökt att diversifiera det också med alltså, unga män, unga kvinnor ifrån olika kulturella bakgrunder och har levt på olika världsdelar och så, för att vi ska kunna vara kompetenta och inte nationsbestämda över att vi måste gå till USA, för vi har bara kompetens där. Nu vi har både Indien och Asien och alltså Kina och alla möjliga olika platser. Så att det känns som om vi har en bra bredd. Mm. Därför tror jag att vi är väldigt duktiga som änglar. Men det krävs ju jättemycket jobb från entreprenören. Att hela tiden, kommer vi in och vi ska betala löner för en entreprenör för att driva sitt bolag vidare. Då känner man så här, det kan ni fet glömma. Det är liksom helt ointressant. Det är bara att köra vidare. Johan sa det också. Alltså det här är liksom ingenting som man väljer att göra något år. Utan det här är liksom en livsstil. Det är någonting du gör hela ditt liv. Och det är bara att manna upp och köra. Liksom. Och vi blir ju bättre partner om vi ser att alla gör så mycket som vi någonsin kan. Vi vill ju att det ska lyckas. Men vi har ju under tiden har vi lagt ner 4 bolag. Mm. Och det svider i våra själar. Speciellt när man har lagt ner egna pengar och jättemycket egen tid. Och så går det inte att komma vidare. Så våran diskussion är egentligen så att vi skulle också vilja bli intervjuade på ett bättre sätt kanske. Mm. Och förståelsen mellan varann. Vad är det man är ute efter? Precis som VC. Alla tar ju möten. Mm. Men det betyder ju inte att man är... Liksom bara för att man har träffats i baren så betyder inte det liksom att man är gifta i 100 år. För det blir man ju sen. Liksom. Mm. Och just det här att hitta smarta pengar som ni säger verkligen kan hjälpa och inte bara jaga summorna, känner jag som det blir mer och mer diskussion om och viktigare också. Hitta de som kan öppna dörrarna till rätt marknader och komma in med rätt kompetens och så vidare. Ja, eller hitta i alla fall nyckelpersoner som kan leda det vidare. Om jag inte är bra och jag inte kommer att investera i ert bolag eller STOAF kommer göra det, så känner vi ju fantastiskt mycket människor. Så att det finns ju anledningar att följa upp. Det finns anledningar att återkoppla. Göra som en Thomas Bennick liksom, och bara dra hjärnet till allihopa och återkoppla hela tiden. För en vacker dag så bara smäller det. Eller hur? Då blir det liksom väldigt bra av allting. Så det handlar om en dialog. Och vi är ju i det här för att vi vill dela med oss. Mm. Och sen så har vi inte så stora, liksom jättedjupa fickor. Mm. Även om vi då gör mellan 3 och 5 investeringar. Ibland får man ju intrycket i startupkretsar att målet någonstans är att man har fått en godkänd stämpel när man har fått en investering. Och sen så tar ju pengarna slut. Ibland kanske man inte lyckas få nästa investeringen utan man handlar i dödens dal eller det man säger i USA, Series A crunch som är vanligt. Vad kan man göra för att motverka det? Ska man liksom börja resa pengar direkt efter sidrundan? Vad ser ni, de bolagen ni jobbar med? Vad är misstagen? Eller vad skulle ni vilja göra att bolagen gör bättre för att bara liksom fortsätta där?
Alltså, vi försöker hjälpa till med den utmaningen, mm. därav det här samarbetet då, samtidigt till med de här amerikanska fonden då. Men samtidigt så ser vi att vi behöver en utvecklingsfond hos oss. Och vi letar aktivt, alla som har jättemycket pengar, vi letar aktivt efter alltså en ankarinvesterare i vår utvecklingsfond för att vi ska kunna gå vidare i, för vi kan inte växla ut de här pengarna. Vi får inte de här exiten på 12 månader, utan vi inser att vi kommer ligga i 5-7 år på den här investeringsmodellen och vill ju egentligen ha in mer pengar så att vi kan fortsätta och investera i nästa, fixa hålet i vägen som idag inte finns då, så att du inte kommer ner i den här valley of death då, liksom. Johan? Jag tror att vi pratar mycket nu om och igen, vi är i en tidig fas, men jag tror det är en investerare som en lite större då, corporate venture capital som vi kanske kallar oss, så klart att det är viktigt att inse att det är steg ett, det är ett. Sen har man 10x kvar att investera. Att man tar det ansvaret som lite större investerare. Men för att kunna göra det så handlar det om att bygga planen. Vi ser väldigt många investerare. Ett klassiskt misstag är att man kommer till oss och berättar vad man har gjort. Men inte vad man ska göra. Mm. Man kan inte förklara hur man ska kunna få in kunderna, hur man ska köpa kunderna eller vad de kostar olika kanaler. Så någonstans handlar det om att liksom göra den planen. Inte bara ta historien, berätta historien, utan berätta sin plan framåt. Och sen matcha de pengarna som man vill ha över tiden. Och gärna då kunna jobba med någon som har de musklerna. Det innebär ju inte att alla kommer investera för det. Det kommer läggas ner bolagen då för man misslyckas. Men att ha en idé om hur planen ska se ut och att den hänger ihop. Mm. Det är en sak som vi tycker är så här vattendelare mellan riktigt duktiga entreprenörer och snäppet sämre. Kerstin? Ja, och Johan nämnde det tidigare också där, att inte springa runt och hela tiden söka kapital, utan vara extremt fokuserad när du söker kapital, var du söker och hur du söker det och från vem, och att du har gjort en extremt noggrann analys av att de här investerarna verkligen passar dig. Och att du får ihop, att du får till det där, att du har flera stycken på bordet, att du inte, för det tar ju väldigt mycket tid av grundarna att resa pengar. Mm. Men det är ju en sak som vi försöker hjälpa till med. Vi tar en väldigt aktiv roll i våra bolag. Och en av de sakerna som vi försöker hjälpa till med är ju att hjälpa till att hitta finansiärer. Som jag sa, vi stöttar bolag. Vi är med i varje runda. Men helst vill vi ju se en annan lead investor i nästa runda än oss själva. Mm. Men sen kommer man ju i och för sig ofta till det ögonblicket när det inte händer. Och då står vi där. Man brukar ju alltid säga att man ska ha en bra affärsidé, man ska ha ett kickass team. Men vad är det som ni ser, några sådana här klassiska misstag eller fallgropar som ett bolag kan göra, trots att man har både det här jättebra teamet, man har jättebra idé, man kanske har traction, men ändå så får man inte de här investeringarna man vill ha. Har ni sett några sådana som ni skulle vilja kommentera på? Om man har ett kickass team och en jättebra affärsidé, då tror man, då kommer man klara sig ganska bra. Men om jag ser från mitt eget investerarperspektiv så finns det fortfarande några saker som kan göra att jag inte vill investera. En typisk sådan som jag tycker att jag ser allt för ofta, det är att cap table är alldeles superkrånglig. Förklara vad cap table är, ägarstrukturen egentligen. Ja. Och oftast det som blir problem är att de operativa grundarna eller det operativa teamet har alldeles för liten ägarandel. Redan innan jag kommer, innan de ens ska ha sina första pengar. Det kanske är 4 personer som har startat ett bolag tillsammans. Sen har 2 hoppat av och de jobbar istället, men de har kvar 25% var. Så de 2 som ska driva bolaget, de börjar hela resan med att ha 50% ägande. Vilket då skulle jag aldrig kunna investera. Mm. Därför att de kommer, om det går som de har tänkt, så är det förmodligen så att de kommer ta in ett antal rundor, då kommer de vara nere på under 10% hyfsat snabbt tyvärr. Och då kommer risken vara alldeles för stor att det dyker upp andra möjligheter längs vägen som de kommer nappa på istället. Så att cap table är en sån sak. Får jag bara fråga, för att sticka in där. Tycker du att många bolag börjar att bolagisera för tidigt? Att man i snälla stanna skulle liksom vänta och jobba på idén med sitt team och se då att de här som det här var inget kul, jag vill jobba heltid istället, kanske få hoppa av innan man har satt aktiebolaget. Det kan ju vara ett sätt att verkligen känna av att alla som är med från början verkligen vill vara med innan man startar bolaget. Men det man måste göra, oavsett om man gör så eller inte, så måste man fortfarande se till att man internt bland grundarna har ett aktieägaravtal som innehåller vesting. Mm.
som innebär att om någon av grundarna hoppar av så får den lämna tillbaka andelarna till de som fortsätter jobba i bolaget. Då kommer man runt det problemet lite oavsett. Sen om rent personligt så, där, så för mig är det jätteviktigt att jag trivs med grunderna. Om jag går in jättetidigt och ska hjälpa grunderna, så om inte jag skulle vilja, jag har en tumregel, om inte jag vill åka på semester en vecka med grundarteamet, då ska jag inte investera. Och det är en ganska bra tumregel. Den har hjälpt mig flera gånger och jag har efterhand insett att det var ett väldigt klokt beslut att kanske avstå men inte vill åka på den här semestern. Hur många har du åkt på semester med? En. Men det är samma sak. Vi gör en väldigt noggrann analys av huruvida teamet är några vi vill jobba med. För vi tänker 5-10 år framåt. Mm. Och det vet man ju att då ska man orka stå ut med varandra genom. Det enda man vet är att det inte kommer vara en rak linje mellan A och B. Det kommer vara en massa turns hit och dit och tråkigheter. Och då måste man stå där tillsammans. Och vi försöker ta med oss teamet eller produkten eller tjänsten eller bolaget till andra i vårt nätverk för att testa. Är det här någonting som någon skulle köpa? Vilka är kunderna? Och så försöker vi hitta kunder som vi känner. Som vi kan liksom göra en lite så här background check med. Och så spenderar vi rätt mycket tid med dem helt enkelt. Och känner på varandra. För det är samma sak för dem. De ska ju tycka att vi är jättebra. Att och vi stå är några med som er. Absolut, absolut. Och det, så det tycker jag är jätteviktigt. Jag tänkte ta en sista fråga här. Så om ni har frågor till panelen så spar på dem eller skicka dem på Twitter till Hanna som tar dem sen. Från er egen synvinkel, vad är det bästa sättet för att få er personligen intresserade i en startup? Erik kan vi bjuda på solsemester. men finns en sak till man kan göra. Servett, gärna på en solsemester kanske. Drinkservetten kan man börja med. Paraplydrink också. Exakt. Nej, men om man ska vara lite taktisk sådär, så ett väldigt bra knep som funkar på mig och jag tror på alla andra investerare också, det är att man ser till att man får en introduktion till investeraren från någon person som den här investeraren verkligen litar på. Då har man verkligen en gräddfil in. Och det är statistiskt mycket högre sannolikhet att den investeringen går igenom än om du bara letar upp personen på LinkedIn, lägger till och skriver ett meddelande. Hej, kan inte vi ses och prata om mitt startup? Det kan också gå, men det har mycket större chans att lyckas om du går via en gemensam vän. Jag tror, generellt sett så tror jag i livet att det handlar om flöden. Att hitta, identifiera flöden där man trivs och där man träffar andra. Men klart, ska man starta ett internetföretag så kanske man ska vara här eller på IDD. Klart, de här flödena, de sammanhangen är viktiga. Och sen handlar det också om att påvisa vad man kan. Alltså att göra, inte bara prata. Mm. Och det göra på olika sätt. Det kan vara en prototyp eller det kan vara kanske en PowerPoint också. Det kan vara att man bloggar om vad man kan eller någonstans påvisa lite djupare så man någonstans bygger upp det här förtroendekapitalet. Alltså stå efter, eftersom vi har den processen vi har så vill vi alltid att man ska lägga in sina ventures då via våran länk, vilket är jättestruligt. Men det är väl test ett egentligen över att man ska kan man komma vidare. Kan man göra det där, då kan du göra vad som helst. Men det är liksom en rannsakan om 9 frågor egentligen som är den första testet. Och jag vet att Johanna nämnde tidigare att uteslut en fråga alltid i den här, när du får en frågeställning tillbaka. Och då så tänker jag så här, men uteslut inte den viktigaste eller svåraste frågan, utan uteslut något mer minimalt då i sådana fall. För annars är det bara bevis på att man inte orkar ta tag i det här jobbiga och djupa och tråkiga som det faktiskt handlar om egentligen när du ska sitta och analysera dig själv. För det tar en jättetid. Och jag har ju startat flera bolag själv och sålt flera bolag och nu håller jag på, jag har aldrig jobbat med produkter, så nu håller jag på att importera egna produkter för nu vill jag se hur svårt det är där ute att göra det här. Och Sam har gått genom processen med Almi och sådana saker på privat sätt bara för att se hur jäkla svårt det är att få de här lånen eller hur svårt det är att trigga din idé. Och de tittar bara på entreprenören. De tittar väldigt lite siffror. Och då tänker jag så här, ja, men kan jag göra det? Och som har jättemycket att göra annars. Och åt andra människor så måste andra, alltså det är inte så jäkla svårt att starta i Sverige. Och det får vi inte glömma heller. Det är så fantastiskt tryggt att starta bolag i Sverige. Mm. Och driva din liksom entreprenörsvilja eller det du vill göra. Alltså 17 år i USA, då är man jävligt hjärntvättad över allting du får betala. Och allting, hur hela det systemet
verkligen förstör dig som entreprenör, men samtidigt så finns det ju aldrig så många number ones som det gör i USA liksom. Och sen en sista grej då. Det är så här, att skaffa säljare och nätverkare som är amerikaner. Det finns ingen som har ett större ego för dig än en amerikan. Varför ska du gå ut och kränga dig själv om du verkligen är svensk och modest? Liksom, man säger att man satsar på jockeyn och inte på hästen. Men i säljsituationer och nätverkssituationer så är det liksom hästen. Det är amerikanen. Tänk så. Så liksom. Eller Thomas Benny. Just det. Eller det är någon amerikanen i honom, va? Och om du får till ett möte med en investerare, så se till att ta med, du ska visa upp ett kick-ass team liksom, som den här investeraren vill se. Och då brukar jag säga att bolagen, ta med, gå inte dit som huvudgrundaren ensam. Ta med dig liksom, vilka är de här människorna? Vilka är det som står för, till exempel om du är ett techbolag, så tar du med dig din skarpaste hjärna. Det är ju det investeraren vill se. Investeraren vill inte se ytan, de vill se inkråmet. Vilka är de här människorna som faktiskt har gjort det? Kanonsvar här. Har vi några frågor, Hanna? Bara en i Sverige. Men hur vet man vilka affärsänglar som finns i Sverige och vilka VC-investerare? Finns det en lista någonstans? Ska man fråga dig, Annika? Var ska man gå? Var ska man gå någonstans? Ja, det finns faktiskt ett antal listor. Jag har inga... Rikskapitalföreningen just... är ju... Mejla till dem. Och så har de en, inte en komplett lista, men de har i alla fall en medlemslista. Och jag tror att de, nu har ju de jobbat väldigt mycket med buyout tidigare, men det är ju faktiskt private equity. Så. Sen har vi också ett gäng på SUP 46 som finns på deras hemsida. Det är både affärsänglar som Erik som sitter där. Och vi har också ett antal utländska bolag som har investerat generellt i svenska startup. Bland annat den här infografen, om ni var här i morse när jag inledde, kan ni googla SUP 46 infographic, så finns en del av de stora bolagen som har investerat i svenska startups där. Får jag tillägga en sak? Ja, det är klart. Det finns väldigt många som är beredda att stoppa in lite pengar i tidiga bolag utan att kanske klassa sig som affärsänglar och utan att göra på heltid. Men det gäller inte att bara hitta en affärsängel. Mm. Det gäller att hitta personer som kan bidra, inte bara med pengar utan med annat. Och det kanske är väldigt olika för olika bolag. Så det är inte så lätt att bara titta på en lista med namn och se att de här personerna ska jag kontakta. Mitt bästa tips är egentligen att fråga runt bland personer som har varit med i startuplivet, både som investerare eller entreprenörer en längre tid, som har lärt känna människor och vet vilka som är intresserade av vilken typ av bolag. Sen kan man ju säga också att det finns ju en massa såna här mindre lister och aktietorg och små änglar hit och dit med privatpersoner som stoppar in pengar. Men det kan ju många startups som har gjort det, så blir det ju plötsligt 200 mikroinvesteringar att ta hand om, vilket är sen när ni kommer in väldigt svårmanövrerat, kan man säga. De som vill veta mer kan komma med. Jag har suttit som styrelsemedlem i ett sånt bolag. Det var ett helvete, kan vi säga. Har vi några mer? Nej, alla försöker bara pitcha Erik i flödet. Alla försöker bara pitcha Erik. Ja. Johan Atby. Vad tycker ni om crowdfunding? Jag tycker det rockar. Det är verkligen jättebra. Det är absolut det bästa att få ihop en i ett tidigt stadie om du vill försälja produkter och testa produkter. Eller någon tjänst då. Det tycker jag funkar jättebra. Jag själv delägare i Funded by Me. Jag tycker det är jätteintressant. Ja, och där har vi, om jag inte missminner mig, vi har ju sett allt ifrån några hundratusen upp till, jag tror, Supertex tog in bara 15 miljoner för mig. Ja, men och sen kan du gå in som equity-investerare om du vill också, då, beroende på. Jag har ju bestämt att jag inte ska investera på sidan om Stockholms affärsänglar, men har gett mig frizon till Funded by Me då, för att det är mindre summor det handlar om. Och det är bara hjärta-investeringar där, bara. Johan? Gillar det. Tycker jättebra. En del av ekosystemet. Och det är allting som skapar ett bättre, bredare ekosystem, tycker jag är jättebra. Men däremot så ska man väl också komma ihåg att det verkligen kräver sin person att göra en bra crowdfunding-kampanj, oavsett om det är för någon manik på Kickstarter eller om det är på Funded by Me. Att man behöver studera vad andra har gjort och jobbat väldigt mycket med presentation och sälja in det man har. Jag skulle vilja tacka er.